Ja, nej, jag har aldrig drömt om eget. Aldrig. Utan det som jag gjorde var att... Däremot har jag haft ett jäkla behov att göra mitt bästa. Jag var väldigt väluppfostrad, så jag gjorde ju som cheferna sa. Det var ju ingen annan som gjorde det. Nej. Skulle man göra 8 besök om dagen så gjorde jag 8 besök om dagen. Trots att jag fick sitta 4-5 timmar varje kväll och förbereda mig. Men det trodde jag att man måste göra. För det var så jag var upplärd. Och bara genom att göra som chefen sa så var jag ju bäst. Men det var bästa säljkåren i Sverige på den tiden. Och jag var topp 2-3. 1-2-3 varje vecka. Fast jag egentligen inte kunde så mycket. Så det gav ju. Och sen så startade jag eget. Det var bara en slump. Det var min polare som kom och sa. Ja, men du kan få börja jobba hos mig. Och jag sa, stick och brinn. Jag har det så bra. Så kom jag tillbaka dagen efter och sa, du blir delägare. Och sa jag, vad får jag då? Ja, du får 40, jag ska ha 60 för jag börjar. Det är jag som hittar på det här. Och då sa jag, stick och brinn igen. För då kommer jag aldrig stoppa in någonting i det här bolaget. För då ger jag bort 60%. Då är jag ju dum. Jag startar ett eget bolag och stoppar in alla mina bra idéer där i så fall. Och så kom jag tillbaka dag 3 och sa det, okej, men du får 50-50 då. Och sen körde vi 15 år. Men jag hade aldrig drömt om eget. Jag är uppvuxen med eget företag som inte var bra. Så jag var ju så anti-företag. Mina föräldrar satt och klagade på kunder varje söndag hela min uppväxt. Kunder är det dummaste man kan ha. Kunder är det roten till allt onda i livet. Så det är en otroligt att jag blivit säljare, men det är så här. Gav mycket pengar i slutändan, men det gav inga pengar alls i början. Men mig som 20-åring då, hur skulle du tipsa mig? Vad är det som krävs för att jag ska nå miljonen jag drömmer om? Så jag bryr inte om pengarna överhuvudtaget första 10 åren. Nej. Det är inte nu du ska vara rik. Du behöver inte vara rik när du är 30. Nej. Men om du inte bryr dig om pengarna, utan bryr dig om att bli så bra du kan bli. Plugga så mycket du kan, se till att du har en bra chef hela tiden. Se till att du hela tiden utvecklas, att du besöker fler kunder än alla andra. Som blir otroligt duktig. För då kan du sitta där om 10 år och välja och vraka. Det kan du antagligen göra efter 1 år, efter 2 år. Och du kommer tjäna mycket pengar på resan. Men de som har fokus på pengar, som pratar pengar, det är väldigt sällan de som tjänar pengar. Du hör, den enda som säger att den är bäst i hela världen kanske är Zlatan då. Och det finns ju alltid några sådana. Men de flesta som tjänar mycket pengar, de pratar aldrig pengar. Nej. De som börjar prata och jämföra, det tjänar så här mycket. De är rätt ointressanta. Utan det är mer de som är lite hemlighetsfulla. Så bara, det går bra. Det går bra. Jag har salt i gröten. Så det är väl det bästa att egentligen, som Gary Vee pratar om hela tiden, man behöver inte ha bråttom. Den säljer ju så pass. Det är ingen som pluggar, ingen som gör det de ska göra, så man tjänar pengar efter ett halvår oftast. Men ha perspektivet, ha ett långt perspektiv, bygg ditt brand närmaste 10 åren, sociala medier, alltihopa. Det är bara att ta över. Det är ingen som gör någonting. Det är mitt absolut bästa råd. Plugga varje dag, analysera varje dag. Ska bli en nörd på hur det funkar med det mentala, med att sätta mål, alla sådana grejer som de flesta inte har någon aning om. Det är som du gör i handbollen. Mm. Gör bara, ta exakt samma tänk, träna på samma sak och gör det varje dag, 7 dagar i veckan. Men det är ju bara att dra över idrottstänkandet, Jaja. Rakt över. Man har ju en fördel om man har varit en... Men de flesta idrottskvinnor, de lämnar gärna hemma när de börjar jobba. Mm. Allt som de gjorde som var bra i idrotten, det vill säga träna på samma sak 15 år innan de fick spela Allsvenskan. Det ska ske på 2 månader nu. Så det är bara, vad är det för nytta? Det kommer ingen nytt. Du kommer få träna på det här resten av livet. Grattis. Men det är ju anledningen varför man tränar så mycket. Allt ska ju sätta sig i ryggmärgen. Mm. Absolut. Och det är samma sak i cell. Busa enkelt egentligen. Men det är väl sällan man har folk runt omkring sig som gör det. Konkurrensen suger. Någon smart människa har sagt det. Nej, men det är häftigt att jämföra lite med... Alltså en själv med andra personer i sin egen ålder. Jag är ju bara 20. Och jag snubblade in på sälj nästan som du gjorde. Det var inte meningen att jag skulle bli säljare, utan jag var ju lost. Jag visste inte vad jag skulle bli heller. Fördel med sälj. Kan du välja, duktig på sälj, och du kan välja vilken bransch du vill. Du kan, jag snackar med någon, du är duktig på handboll. Jag snackar med någon som skulle bli sportchef för en handbollsklubb. Och kan jag göra det för att jag älskar handbollen? Fine. Men någon som skulle öka upp basket. Han ville få basket att bli den största sporten i Sverige. Och med flest utövare. Det är bara att göra. Kan du sälj så kan du. Nu har jag kundbesök. Ja, det är en häftig värld. Så nu är det business.